Möt Mike, chef för Getaway Guesthouse. Mike är trött på allt pappersarbete och på att hela dagen går åt till att lägga in bokningar i kalendern, uppdatera kanaler, skicka bekräftelser, informera städarna och ta emot betalningar. Så han ringer till Janet, ägare av Bright Bay Hotel, som alltid verkar ha gott om tid. Hur gör hon? Janet berättar om Servoy, ett hotellbokningssystem som tar hand om den dagliga driften av hennes hotell. Servoy är väldigt lätt att använda. Och inom en timme är Mike redo och börjar direkt ta emot bokningar. Tillgängligheten kontrolleras automatiskt när rummen bokas. Och Servoy uppdaterar bokningskanalerna direkt. Nu kan Mike organisera städningen, mejla sina gäster och producera bokföringsrapporter med en knapptryckning. Servoy stöder mer än 20 språk, så Mike kan verkligen satsa globalt och ta emot direktbokningar helt gratis via sin egen hemsida och via sociala medier, tillsammans med provisionsbaserade bokningar via webbplatser som Expedia och Booking.com. Och eftersom Servoy är molnbaserat uppdateras systemet automatiskt, oavsett hur stor verksamheten är. Vill du vara som Mike och Janet? Ta kontroll över ditt liv och starta din kostnadsfria provperiod idag.